6 år var han ju när han gjorde första melodierna. Och då gjorde han ju själv, så att säga, för det var ju dragspel som gällde. Han klarade av det ganska galant. Han gjorde väl låtar hela tiden. Han brydde sig inte om noter eller så, utan det var bara att spela och göra eget. Men sen var det ju så här då med dragspel, att det var ju inte precis pop då. Då måste han hitta ett annat sätt att uttrycka på. Och det var gitarren, eftersom det var ju 60-talet och gitarrmusikens era, kan man väl säga, begynnelsen på poppen riktigt. Och det var ju som så, de var ju tvungen att spela gitarr, va? Men han hade ingen gitarr. Jag hade gitarr. Han var vänsterhänt, så han fick ju låna min gitarr. Och sedan så vände han på det, han fick spela åt det där hållet. Men då var ju liksom bassträngarna neråt, för de som vet hur gitarr ser ut så är det lite lustigt. Man lärde sig ackorden liksom upp och ner då. Och från det hållet var det ganska märkligt, men det gick ganska bra. Jag gick tills jag fick en liten prick. Och jag gick tills jag 100 prickar fick. Jag har berättat en historia, den var kanske inte sann, men jag har gått och nå har jag fräknar fått. När han kom till studion och skulle göra första plattan, då var han 15 år och alldeles trubbnäst. Och han var så fantastiskt entusiastisk. Det var det som var så kul. Det var ju så otroligt kul att jobba med honom. För att han tyckte det var så kul. Alltså. Otroligt roligt. Och han sprang omkring som en hundvalp om benen på en. För att jag var ju i alla fall 10-12 år äldre än han. Och så hängde han efter som en liten hund då. Och så sa han, du, jag kommer gärna hem till dig om det är så. Att du, någon gång när du har tid. Så att vi var till kompisar från början då. Och grejen är, det var ju inte bara Kenneths lillebror. Det var ju min lillebror också. Det var Björns och Bennys lillebror också. Han var allas lillebror. Det första är ju att man har en artist och att man väljer ut låtarna som den ska göra. I Teds fall så eftersom man skriver alltihop själv så är det inte så marigt med det. Va? Sen så samlar vi musiker. I det här fallet vi gör det på en liten grupp. Det finns alltså ingen arrangör som skriver ut för stråkar och sånt. Vi repeterar alltså innan vi går in i studion. Och sen spelar vi in bakgrunden först då. Och efter det så gör vi eventuella körpålägg och sånt som ska vara. Och sen till slut får Ted sjunga. På pappret är det väl så att producenten är ju ansvarig för slutprodukten. Men i det här fallet just med Ted som skriver egna låtar och sådär, så allting kommer ju liksom från honom, så att hans intentioner är väldigt viktiga i sammanhanget och de tar ju väldigt stor hänsyn till. Teds genombrott saknade motstycke i den svenska pophistorien. När tidningen Expressen anordnade en omröstning 1973 vann Ted inte bara som det årets mest populära artist, utan han valdes samtidigt till den största genom tiderna. Det här var året innan ABBA slog igenom med Waterloo. Ted låg etta på Svensktoppen, Kvällstoppen och 10 i topp så fort han kom ut med en ny skiva. Nu rådde Ted-feber i Sverige. Ja, det första året tyckte han var fantastiskt. Och han berättade särskilt för mig om det var den här spelen i Liseberg. Och det var publikrekord, något liknande. I alla fall var det totalt tumult. Han fick krypa ut genom fönstret. Bakvägen. Källarfönster fick han krypa ut igenom för att ta sig bort från alla efterhängsna fans. För det var totalt omöjligt att göra något annat. Och så var det poliseskort bort därifrån. Det berättade han om. Det här var så bara för något år sedan så där igen då. När vi gick igenom lite grann av historien. Men då kände han att han var stor? Ja, då kände han att han var stor. För honom tror jag att det var en sån här, ska jag säga, höjdpunkt när det gäller möte med publik, tror jag, vid det tillfället. Han var ju hysteriskt musikalisk, så att det var ju... han var ju märkvärdigt musikalisk.
Kan du beskriva det? Hur märks det? Ja, det märks när vi satt och gjorde låtar då, så kom det de mest aviga fraser från honom, va? Att vi sa så här, ja, vi gör så här, vi var så tralalalalala, och hur ska nästa vara då? Hans fantasi jobbade fullständigt fritt från alla band och allting sånt där. Och han var ju självlärd, så att han hade ju inget sånt här konservatorium som låg där. Utan han bara plockade upp det, något helt vansinnigt som vart jättebra. För jag antar kanske att den som bara lyssnar på det säger så här, det är glada, snälla melodier. Men de var betydligt mer komplicerade än bara glada och snälla. Alltså. När du satt dig till rätta kan jag tända här. Jag kan kanske berätta hur jag var vild här. Har du svårt för att sova för att natten är lång, kan du be Casanova att han sjunger en sång. Jag gör allt vad du säger, jag gör allt vad du vill. Jag är tokig tjejer, jag är din bovarfil. Jag måste ljuga och spela en roll, annars kammar jag noll i din snygga stuga. Jag gör vad jag kan, men du har drömt på din hand. Du protesterar om jag inte är tuff, och du sväljer den bluff som jag producerar. Jag gör vad du vill, ibland lite till. Ja. Det här var studion. Var det här ni spelade in allt? Ja, vi gjorde en hel del musik här i alla fall. Från 1974 och framåt. Kan man säga att nästan allt var här. Var här ni satt och Helt sånt där. knåpade? Och här är en blandning av olika klaviaturinstrument. En gammal GX1 tror jag den heter. En gång i världen var det Ben Andersson, Stevie Wonder och Ted som hade den här i hela världen, tror jag. Just en sån sort. Så det gick till ofta så här att han ringde till mig och så åkte jag hem till honom och så satt han och spelade igenom antingen på gitarr eller på piano. Och så skrev jag ner då en enkel harmonistämma liksom så där. Och så skrev jag då kanske ner något litet riff i början som jag har fångat en ängel till exempel som jag lagt på lite extra grejer innan och så där. Och så frågade jag om man tyckte det var kul. Ja visst. Och sen så hade man det som en grund och sen så spelade man igenom det. Det var ju ofta Benny som spelade piano eller keyboard och Rutger Gunnarsson eller Mike Watson och så var det Ola Brunkert då. Och sen satt vi och så prövade vi oss fram i studion tills vi var nöjda liksom. Och alla kom med lite olika förslag och sådär. Och han satt ju med hela tiden va? Och tyckte och egentligen var det Björn och Benny som producerade honom men undrar om inte det var Ted själv som producerade sig själv ibland. Alltså. Så att det var, man kan säga att det var ett kollektiv som jobbade ihop och så blev det resultatet sådär. Hur känns det att vara idol? Ja, det beror ju som sagt på vad du lägger in för innebörd i ordet idol. Men om du med det menar att det finns folk som tycker om det jag gör och som uppskattar det jag gör, så är det klart att det känns väldigt stimulerande och man känner sig inspirerad av att fortsätta med det man håller på med. Du känner inte att du har ett stort ansvar? Jo, naturligtvis så känns det att man har ett ansvar. Det får man ta hänsyn till. Men om du menar det här med också det här kändisskapet så det har ju att göra med att det ingår i det här jobbet helt enkelt att synas. Va? Och att om det nu gäller ett skivomslag eller om det gäller på tv eller vad det nu kan vara. Annars jag uppfattar det här jobbet som vilket jobb som helst annars. Jag ska fånga en ängel.